satt i klassrummet bredvid och antecknade. Vred jag och min polare om kranen på brandsläckaren och kuta ifrån medan vattnet sprutade på. Och snart var vattnet typ en decimeter djupt för mitt skåp. Översvämmade första planen på oss fick de aldrig tag. Hos polisen på förhör, men du var alltid så lojal. Jag ser fram emot att träffas på stan när vi har bil för vår barn, så jag kan fråga dig en sak. Minns du hur vi tyckte att hela världen var mot oss? Men fuck it, det var du och jag mot världen när vi var unga. Baxade bil, nycklarna till hans mammas brillans nya bil. Shit, dumma som vi var, skulle vi såklart ta den på en spin. Luvorna på och vi var fyra dudes som hoppade in. Han sa det lugnt, jag har kört förut och jag litade blind. Kändes tjej, vi pumpade Dre och Pac och allting gick fin. Tills vi fick kärringstopp i Ramnäs backen. En fil, så inga bilarna bakom oss kunde köra förbi. Men tänkte, åker vi dit som ett team. Lojalitet och tillit som bara existerar när vi var unga. Det handlar om karriär. Det handlar om vad du i längden kan få ut av det här. Handlar mer och mer om svek, mindre om lojalitet. Och du kan säga vad du vill, men både du och jag vet att allting handlar om cash. Det handlar om karriär. Det handlar om vad du i längden kan få ut av det här. Handlar mer och mer om svek, mindre om lojalitet. Men varför kan det inte bara vara lite mer som när vi var unga?